Jag mådde jättedåligt, jag var avtrubbad, jag var irriterad, jag var arg, jag var utåtagerande, jag var ledsen men jag ville inte visa det, men jag kunde gråta liksom på mitt rum, alltså skitlänge. Jag kunde skrika i kudden, jag tog droger, jag mådde riktigt, riktigt dåligt. Jag heter Alejandro, jag gick in i depression när jag var 14 år gammal. Jag heter Micke och jag gick in i depression när jag var 14 år gammal. Jag heter Emanuel och jag gick in i en depression när jag var 15. Hur hade du det innan du gick in i en depression? Jag hade det jättebra innan. Och sen kom det väldigt plötsligt. Det var att jag vaknade upp liksom och kände att det här livet är bara pissdåligt, kände jag. Och innan var det jättebra. Men för mig så kom det väldigt hastigt. Det var inte att det gick långsamt att man liksom kom in i depressionen, utan jag vaknade upp och var i depressionen på en gång. Och då fattade jag ju inte det. Och det var ju det som var så jävla obehagligt också. Att man satt och inte visste vad det var som var fel liksom. Nej, jag hade det bra. Jag hade vänner och familjen liksom höll ihop som den skulle. Jag hade fritidsaktiviteter och sånt. Så mitt liv var ganska normalt och liksom ganska förfyllt. Men sen liksom under tiden så, alltså det tog ju en stund så det gick ju långsamt, så att man märkte inte av den förrän liksom det typ var för sent, om man säger så. Alltså jag har haft det bra innan gällande familjesituationen, så jag har haft en jättefin familj, stöttande på alla vis och sånt. Men jag har inte haft vänner när jag var liten, jag har haft ganska dåligt socialt liv. Och jag har varit hemma mycket, utfryst kan man säga. Jag växte upp i ett jättefint område i Stockholm som är, alltså det är ganska dyrt att bo där, och jag är den enda som är brun, så det, redan i skolan så gjorde det, alltså man kände sig annorlunda redan då. Folk frågade varför ser inte du ut som oss, så här, man kunde bli kallad dumma saker, rasistiska saker. Man kände sig lite ute hela tiden, man inte var som de andra, man inte passade in. Så jag tyckte det var tufft, speciellt i skolan där jag var mobbad. Så det tyckte jag var riktigt tufft, men också på fritiden, med att jag inte hade så mycket socialt liv. Jag gick på fotboll, men förutom det gjorde jag ingenting. Men alltså, har fotbollen, den måste ha betytt mycket för dig då? Alltså fotbollen var riktigt kul tyckte jag, det var riktigt kul. Alla kompisar där man fick, och det var bra lag, jag älskade att spela fotboll. Men jag slutade när jag var 15 faktiskt. Men i alla fall jag tycker att när man börjar må dåligt liksom, att man prioriterar inte det här som man tyckte var kul. Nej. Man vill ju bara vara hemma. Man vill bara vara hemma. Och stänger ut allt det andra, vänner också, allting var ju så. Mm. Det är typ det man inte ska egentligen. Mm. Det är det man behöver. Exakt. Det är det man behöver. Men man gör ju tvärtom. Det är det som är problemet. Men hur var det för dig då liksom? Jag blev också delvis mobbad i skolan. När jag var yngre i typ grundskolan blev jag diagnostiserad med ADHD. Och jag var ganska utagerande och aggressiv. Så att det var ingen som ville vara med mig. Liksom. Det hade ju ändå följt med eftersom jag gick i samma skola. Liksom, ända upp till 6:an. Så hade det ju följt med. Och sen när jag bytte skola så följde ju några av de personerna med i den skolan när jag började högstadiet. Och då spreds i rykten liksom. Då blev vi ju utfryst där med liksom. Så det var ju typ då det började. Fy fan. Fan vad hemskt. Och sen kom jag inte från en rik familj, så man gick ju begagnade kläder, och de i min klass var ju alla från ett rikemansområde typ. Så man blev ju lätt utstirrad för att man inte hade rätta klädseln, om man säger så. Alltså just nu kläder är ju jättestor grej, och på TikTok så det har ju exploderat helt. Mm. Och att du ska ha olika klädstilar och så. Och ja, men bara det här att om du har, det finns ju Gurish och det finns alltså så. Och har du inte den stilen, men då är du fattig och har inte pengar liksom. Och att det påverkar att folk inte ska kunna umgås, det är helt sjukt. Ja. Ja, det är äckligt och tråkigt. Ja. Jättebarnsligt egentligen. Ja, alltså sen eftersom jag mådde så dåligt så försökte jag ta till metoder för att må bättre. För jag hade fått utskrivet, men jag tyckte inte det hjälpte någonting. Så att det var ju då jag vände mig till andra substanser liksom. Och det var väl under själva perioden. Så att
det hände ju, det var ju när jag gick i, vad kan jag ha gått då, 7:an ungefär. Och det var en vän som liksom drog in mig i det hela, så att säga. Hur länge har du varit drogfri nu? Nu har jag väl varit drogfri i, vad kan det vara, 5 år, något sånt. Det är skitbra, snyggt. Men alltså, hur var det? Det var din kompis som drog in dig liksom. Ja, Var du emot det först eller gick du som med på det direkt? alltså det var ju så här, vi har ju vänner som liksom använder sånt och då blev han intresserad och så kände jag kan ju testa. Så att det var inget, alltså jag var starkt emot, men det var inte heller liksom så här något jag egentligen ville göra. Jag ville bara testa för att se om jag mår bättre. Det är jäkligt häftigt för mig att få höra dig, för att min mamma och pappa båda två är missbrukare. Alltså få höra dig som ändå har tagit det vidare. Ja, det är starkt. Det är skitbra. Jag behövde ju lämna pissprov dessutom. Och då var det ju ändå en motivation till att liksom Hålla sig borta. Ja, exakt. För att om jag blir liksom, att de märker att jag har tagit det så måste jag fortsätta göra det. Så att Ja, det du blir fuckar bara... upp mer. Ja, exakt. Jag är jävligt stark och alltså att du kan prata om det ändå. Verkligen. Alltså det är något som hände förut, så nu blickar jag bara framåt. Mm. För mig så tror jag att depressionen kom lite så här, eftersom att jag har stängt in alla känslor som jag haft alltid, så blev det som smällen. Ja, en stor bomba. Ja. Jag vet, jag kan ha helt fel, men jag fattar tror vad du det menar. typ. Jag fattar vad du menar exakt. Det brister bara till slut liksom. Det kan vara en liten grej, men alltså, det har varit så mycket ovanpå alltihopa, så det brister. Men bor du hemma nu och så? Jag bor hos min farmor och farfar. Okay. Sen i 2:an så då gick jag första självmordsförsöket. Och en lärare kom in i rummet precis innan det skulle hända. Och strax efter blev jag placerad. Så det är alltså sådana där små saker som verkligen gjorde räddningen. Hade inte den där läraren, jag var i ett pysselrum, hade inte den läraren behövt hämta pärlor då, men då hade du varit död. Ja. Jo, men sådana personer, alltså lärare överlag och så här, alltså vuxna när man är ung, jag tycker det är viktigt att ta hjälp av vuxna. Sen kan man ju välja vilken vuxen man vill ta hjälp av. Alla är inte lika bra på att förstå, såklart. Men försök att ta hjälp från någon vuxen, skulle jag säga, om du är deprimerad. Hur märkte du att du började bli deprimerad? Jag märkte väl, alltså jag kände ju bara att man hade någon dålig dag då och då. Så det var inget liksom man tänkte på, speciellt när man inte hade så stor koll på det. Alltså när jag, i alla fall för mig, så lärde jag inte mig jättemycket om depression när jag var mindre. Det är nu på senare står det har tagits upp liksom, att psykisk ohälsa är liksom normalt, speciellt bland män. Så att det var inget jag gick runt och tänkte på, utan det är bara, det liksom byggdes ju på tills jag liksom märkte att nu mår jag dåligt och nu behöver jag hjälp nu i så fall. Så det var inget jag tänkte på om man hade någon dålig dag liksom. Nej, jag trodde ju inte på att det fanns typ. Jag trodde det var skitsnack. Och att en psykisk sjukdom, det är inte, för många säger att ja, men det är som att bli förkyld. Nej, det trodde jag inte. Och att man bara kunde bli det så liksom, det fanns inte. Och det är samma, min farbror, han tog livet av sig. Och då tänkte jag sådär, ja men då var det för att han ville bara inte leva, det var ingen sjukdom. Nej. Det var ju först när man blev drabbad själv man förstod det liksom. Jag fick veta det efter, alltså att det var en depression. Hur förstod du att det var det, eller? Vad menar du? Alltså när du fick depressionen, fick du veta det efter att det var en depression eller under tiden eller så här? Alltså när jag väl var på bristningsgränsen och mina föräldrar, speciellt mamma, såg att jag mådde dåligt, så tog hon ju kontakt med BUP bland annat. Och när jag väl liksom gick dit några gånger, så det var ju liksom då de sa att liksom, du har antagligen depression, och så fick jag det utskrivet och liksom. Men vad tänkte du då? Ja, alltså det var ju skönt att få svar på varför man mådde som man mådde. Eller alltså inte varför, men liksom man fick svar på att det inte bara är någonting i huvudet. Så, alltså det finns ju på riktigt liksom. Det är inget man bara gick runt och tänkte på. Men alltså, jag har inte tänkt att jag haft depression. Jag har bara varit väldigt, väldigt arg och väldigt ledsen och stängt ut min familj och alla som vill mig väl, för jag inte vill bli sårad och såna här grejer. Så jag har stängt ut mycket. Men jag skulle säga att det var nog de senare åren jag insåg så här, jag har fan varit deprimerad ett tag alltså.
Och jag tog hjälp av droger för att jag tänkte att det skulle hjälpa mig och min situation. Det gjorde det inte, så jag tycker inte ni ska ta droger. Det var otroligt dåligt, jag fastnade i ett grovt missbruk och det tror jag hjälpte till att inte se alltså situationen som den var. För missbruket gör ju, alltså du ser inte dina problem, du försvinner och mår bra för tillfället. Så jag tog aldrig tag i det där och det gick ganska många år och jag tog narkotika och så vidare. Så det blev väl att det aldrig riktigt kom på tal, men det var senare nu så jag inser i efterhand att jag var grovt deprimerad. Så skulle jag säga. Blev du tipsad om att ta droger liksom, eller valde du det själv? Nej, droger, alltså när jag var yngre så tänkte jag att jag aldrig skulle röka, aldrig snus, aldrig ta droger och allt sånt där. Men jag tyckte det var jävligt tufft i skolan, speciellt när inte jag såg ut som de andra och jag inte kände att jag passade in. Så jag sökte mig till andra kompisar helt enkelt. Och många av dem tog då droger i tidig ålder. Och då började jag också ta droger för att hjälpa min egen situation och mitt mående. Men alltså gick du i 7:an då? Ja, 7:an, 6:an. Oh shit. Så det är tidigt. Ja. Nej, men det tror jag inte är vanligt, alltså att man förstår det själv. Nej. Jag trodde ju bara jag var dum i huvudet. Så här, I alla fall inte direkt. Nej. När jag vaknade där och jag kände bara att nej, men livet är piss och jag vill inte leva så. Jag tänkte, ja, jag har blivit dum i huvudet. Det här är någon diagnos eller något, men det här är inte friskt att tänka så. Och det tror jag ändå är ganska vanligt att man tänker. Man tänker att det inte är normalt och så här, nej det är inget. Så nu är det löjligt så här. Och hur var det för dig då? Alltså jag märkte, alltså när jag väl märkte, det var när jag började göra mina självmordsförsök skulle jag säga. Jag mådde så pass dåligt så jag orkade verkligen inte göra någonting annat än att alltså verkligen ligga i sängen bara, inte ens kolla tv, inte ens mobilen. Bara ligga i sängen. Och sen, ja det var nog när jag började så här, när jag verkligen mådde så dåligt att jag inte orkade gå upp. Och till slut liksom började jag överväga så här, är det här verkligen ett liv? Det går inte bra för mig, allt suger, det är sämst. Jag hatar mitt liv, jag hatar alla. Alltså man tar på sig allting som har hänt en som ett eget ansvar fast det inte ens är ett eget ansvar. Och det var då att jag började känna så här, nu vill jag verkligen dö. Så jag skulle säga det var då, typ kanske 16-17 års ålder. Men blev ni så här alltså otrevlig? För jag tyckte att man blev det. När jag kom till skolan där, då sa min kompis god morgon, du vet, jag kunde ju säga håll käften. Alltså jag var väl inte riktigt så, men jag tog väl ändå avstånd från folk. Även om de liksom frågar liksom saker eller någonting, så ville jag liksom bara vara själv för stunden. Så att jag blev inte otrevlig så, men jag blev ju liksom, jag ignorerar ju folk. Jag ville ju bara vara själv i min egna bubbla liksom. Hur såg det ut för dig? Ja, nej men det är samma som du säger. Jag ville inte kliva upp och gå till skolan, det känns bara skitdumt. Så vad ska jag göra där? Vad kämpar jag för? Vad lever jag för? Det var ju det man började tänka. Och anledningen till att man sitter och pluggar matte, det är bara meningslöst, vi ska ändå dö. Ja. Så nej, men jag tänkte att jag skiter i skolan, nu ligger jag bara här. Och vissa dagar blev det ju så. Men jag ville ju inte visa det till min farmor och farfar heller. Nej. Så jag gick ju till skolan oftast för att inte de skulle tänka att något var galet. Det känns som de har varit en stor del i ditt liv, eller? Ja, herregud. Helt galet. Ja. De har hjälpt dig mycket, eller? Fan vad fint. Och sen min lärare, ja men Jenny som jag hade i 7:an då. När jag hade fått depressionen, så på torsdagen, det var som 4 dagar för jag hade planerat självmordsförsöket, så frågade hon mig hur läget var och jag sa att men det är helt okej. Så. Och hon bara, ja är det säkert det? Jag bara, ja. Och då förstod jag att men hon vet någonting som inte... Hon märker. Ja. Och det gjorde ju ont, det var ju som en käftsmäll. Och så på fredagen så du stannar efter lektionen och jag bara shit, vad har jag gjort nu? Och då frågade hon, nu berättar du hur det är. Och då gör jag det. Vilken fantastisk lärare. Ja, alltså eloge. Eloge, stor eloge verkligen. Hade det inte varit för henne och min farmor och farfar, det hade aldrig gått. Men var ni rädd att de ni bodde med skulle märka liksom? Både och skulle jag säga. Alltså, till en viss del så bryr man sig inte för man mår så jävla dåligt så man tänker bara skitsamma, de får väl tycka vad de vill så här, jag kommer ändå dö imorgon eller någonting sådär. Men samtidigt så vill man inte visa, för man vet alltså då kommer de börja kolla ens föräldrar eller som du säger lärare, alltså man vill inte visa folk i närheten för de kommer börja ha koll och man vill inte ha det. Det blir så jobbigt tycker man tycker det är jobbigt att ta hjälp och så vidare, fast man egentligen borde ta hjälp, men man tycker verkligen att det är typ jobbigt att prata om och sådana grejer, man mår så dåligt, så skulle jag säga. Ja, jo, jag tänker detsamma liksom. Man vill inte vara en börda liksom. Man vill inte ta liksom någons hjälp, för då är man deras ansvar liksom. Så att
såklart man liksom tänker så här, de får ju bry sig vad de tänker, men samtidigt vill man ju typ ändå att de ska bry sig, för man behöver ju hjälp, men man orkar ju inte fråga om det. Det är jävligt sant, man vill att de ska bry sig men man vågar inte ta hjälp. Hur kändes det inuti dig när det var som värst? Pissdåligt, ärligt talat. Men man var ju inte sig själv heller. Det var ju, som folk säger, det ett mörker som bara far in över en. Alla sina egna känslor, allting försvinner ju som, och det blir depressionen som tar över. På samma sätt som jag antar det med droger och alkohol liksom. Alltså, jag kände mig alltså tom, men jag kände mig också ändå, man kände ju någonting. Man märkte att det var någonting som gjorde ont. Man bara låg i sängen. Man sov och sov och sov tills man typ inte orkar mer. Alltså det var så här, jag sov ganska mycket för att man orkade ingenting. Men till slut orkade man ju inte ens sova, så man fick ju hitta på något annat att göra. Så jag kände mig ganska värdelös genom att inte göra någonting. Ja, det där är helt sant. Alltså det här att ja, du känner ju att du är arg och ledsen, de negativa. Men glädjen och det där försvinner ju. Jo, så är det. Men vad kände du? Alltså när det var som värst, då tog jag ju, alltså försökte jag ta livet. Alltså då försökte jag verkligen, för att det var så värst. Jag pallade inte längre. Jag mådde jättedåligt, jag var avtrubbad, jag var irriterad, jag var arg, jag var utåtagerande. Jag var ledsen, men jag ville inte visa det, men jag kunde gråta liksom på mitt rum, alltså skitlänge. Jag kunde skrika i kudden, jag tog droger. Jag mådde riktigt dåligt. Och jag försökte liksom så här bara stänga bort det, men det gick inte. Alltså jag vet inte hur man ska beskriva hur dåligt man mår om man verkligen vill dö. Men alltså du mår verkligen piss. Och det är ingen som kommer kunna förstå det om de inte har varit deprimerade själv. Så jag förstår att det är många som tänker så här, jag vill inte prata om det, de vet inte. Men alltså de borde finnas något ställe man kan ta hjälp av från folk som har varit deprimerade. Det har varit skitbra, för de är en annan slags, vad säger man? Förståelse. Ja, förståelse, exakt. Men det är därför jag tror det är viktigt så här. Om man frågar hur någon mår, så ska du inte säga så här, jo men jag förstår det kommer att bli bättre. Typ. Det vill man ju inte ha som svar, även om det så låter jättepositivt. Och så man fattar ju att det inte stämmer. Men vad vill man ha för svar då? Vad skulle du säga? Det var också en jättesvår fråga. Men det här att jag finns här om du vill prata. Jag lyssnar på dig, och så visa att man gör det, inte bara säga så här, ja men jag lyssnar på dig, och så kollar man telefonen sen. Vad skulle du vilja ha som svar? Vad jag skulle vilja ha som svar, alltså jag skulle, samma som ni, alltså jag skulle bara vilja ha någon som inte säger sin åsikt eller att det kommer bli så eller det kommer bli så, bara säger så här, jag finns här nu, jag vill lyssna, jag finns här för dig. Alltså det bästa man kan typ göra när man är deprimerad, skulle jag säga, det är faktiskt att prata ut med någon. För det är så mycket man bär inom sig, så att det är så mycket bättre om du får prata ut med någon annan person om det du upplever, typ så här, hur du tänker kring den här saken, vad som stressar dig. Alltså, du får ett mycket mer lugn. Så jag går till psykolog fortfarande, och jag tycker det är bästa jag gjort. Alltså, jag tycker hon är grym, och det hjälpte mig, och det hjälper mig fortfarande att så här, om jag har några problem i vardagen så har jag någon alltid lätta mina ord till liksom. Så skulle jag säga. Nej, alltså jag tycker alla skulle behöva ha en psykolog. Och det spelar ingen roll om du mår dåligt eller inte. Alltså, det behövs. Det var jävligt nice. Den problemet, det är ju sjukvårdskön också. Alltså, det tar lång tid innan man får den hjälp man behöver. Och då kan det ju vara för sent. På typ BRIS och BUP, då kan det ta extremt länge. Ja. Men hur nära var ni att ta era liv? Alltså var det verkligen sista sekunden eller? Som tur var min pappa vaken, han skulle upp till ett jobbmöte tidigt på morgonen. Så han slängde ner mig på golvet, och sen fick vi ringa ambulans och jag hamnade i respirator. Så alltså det har gått hela vägen för mig. Det har varit så illa, skulle jag säga. Jo, alltså jag försökte ta mitt eget liv i mitt rum. Redan, jag vet inte hur gammal jag var, men jag har själv fått det återberättat. Jag tror jag var ganska ung. Och mamma ropade ner att det var middag liksom, och jag svarade inte. Så hon skrek och jag svarade inte, så hon till slut kom hon upp och liksom tog ner mig. Så hade inte hon liksom brytt sig och liksom undrat varför jag inte svarat, hade det nog liksom lyckats. Ja, shit. Verkligen. Jag var bara nära där i 2:an när hon kom in i rummet. Sen var det ju
när Jenny frågade. Men då var det liksom 4 dagar bort. Mm. Men då hade jag skrivit så här självmordsbrev till dem som skulle bli kvar. Och där hade jag skrivit så här, vem som skulle ha mitt Xbox. Alltså vem bryr sig? Ja, men det skrev jag också. Vem som skulle ha mina kläder och så alla prylar man hade. Jag skrev också en sån, vad heter det? Arvspapper. Ja. Men alltså, har ni läst de breven efter att... Ja, jag började gråta. Mm. Och fatta då de som läser det sen, alltså om man är död. Det är ju hemskt. Men man tänkte ju inte på de som skulle bli kvar. Nej, man gör ju inte det. Till slut orkar man inte tänka på det för det är så pass jobbigt. Skrev du något brev? Jag skrev ingenting. Det var bara liksom då för stunden. Liksom jag hade inte planerat den. Jag gjorde det bara. Så jag skrev ingenting. Men jag har fått höra, det är många som säger att när man väl har bestämt sig så blir man gladare, typ. Alltså du har bestämt dig så att nu ska jag inte leva mer. Och då brukar folk bli gladare. Det är sant. Ja, jag kan förstå det. Det känns som en lättnad. Att slippa bära på alla sina problem och liksom störa andra. Jag kände så. Jag mådde så pass dåligt och jag hade planerat ett tag att jag skulle ta då självmord. Och då hade jag liksom planerat som du sa att man så här, idag ska det hända. Så jag slösade skitmycket pengar och gick ut med min vän och bara åt restaurang, firade på klubben. Och sen när jag kom tillbaka då var jag helt själv. Och det var då jag skrev de här papperna och du gjorde detsamma. Så det är verkligen, alltså det är jobbigt. Det stämmer alltså att det kan vara så att man blir glad. Ja. För man längtar efter att veta att nu kommer det äntligen ta slut, känner man. Och då, min dag var ju asbra då. Alltså min var ju dag toppen tills jag väl kom hem. Theo skulle göra självmordsförsöket, då var det lite sådär. Märkte folk runt omkring dig att du mådde dåligt? Ja, nej, men det var ju bara som en som gjorde det, och det var ju Jenny. Mm. Min faster, hon märkte att jag var lite nere, tror jag. Annars nej. Man är väldigt noga med att inte visa det. Mm. Alltså det var som jag sa tidigare att alltså, den vännen jag hade i skolan märkte ingenting. Sen mina aktiviteter, alltså då fokuserar man på det så att ingenting, man tänkte inte på det andra och då syns det inte utåt. Det var väl mest som jag sa innan att mamma märkte det, att jag liksom inte kom ner och åt, att jag var inlåst på rummet. Och det var ju då hon tog tag i det liksom, och sökte hjälp åt mig. Du då? Absolut, mina föräldrar absolut. Min familj, de såg jag mådde tvärdåligt och de försökte ta i den hjälpen man kan som förälder. Gå till vuxen psykolog för att få hjälp hur de ska hantera barnet och så. Jag hamnade på BUP. Jag skickades runt lite olika hem, fick mediciner. Så de försökte verkligen hjälpa till och detsamma skolan såg också, så de ringde hem, de gjorde SOS-anmälningar. Så ja, absolut, folk märkte att jag mådde dåligt och folk försökte ändå lite hjälpa mig, prata lite med mig. Men jag stängde ut alla helt och hållet. Jag ville inte prata med någon. Jag mådde bra, punkt slut, låt mig vara. Så var det. Såklart man snackar med sin vän att man mådde dåligt. Men det var ju inte som att man gick in på att man verkligen mådde dåligt, utan man bara sa att man hade en dålig dag liksom. Nej, jag absolut inte. Och jag var ju otrevlig som jag sa också. Det blev. Så de vännerna jag hade, de tog lite avstånd också. Och det förstår jag ju, såklart. Om jag helt plötsligt börjar bli otrevlig, inte tänker de ju att han kanske mår dåligt, så då finns vi där extra. Man vill ju inte vara en börda. Man vill inte vara i vägen och liksom vara någons ansvar. Det är liksom ändå ett liv i så fall man behöver ta hand om. Alltså, nu kommer jag på en bara fråga. Fick ni så depressionen på vintern eller på sommaren eller på hösten eller så? Det är fan bra fråga alltså. Jag tror fan det var vintern alltså. Vinterdepressen. Det är samma här. När allt bara blir mörkt. Ja, snow, slask. Ja, jag tror. Ja, för vintern det är ju sådär, det är, som du sa, det är mörkt liksom. Ja. Jag fick det på våren. Kändes väldigt konstigt. För jag ville bara bli av med vintern och så då kom den. Och så tänkte man så, eller jag tänkte så här, ska jag leva färdigt sommaren så att man hinner njuta kanske. Mm. Men nej, det var för länge. Men det där fattar jag vad du menar när man vill leva klart någonting. Fattar ni vad jag menar då? Typ, vi säger att det är en svensk födelsedagsfest eller något så här, verkar man sig framåt. Och så tänker man, okej, jag ska gå på det här, men sen ska jag ta livet. Och det är en sjuk tanke egentligen att ha det. Speciellt som ett barn.
man tänker så. Det är jättesjukt. Men det är kanske det som blir räddningen för en del. Kanske. Ja, då utökar man sin tid liksom. Även om man inte överhuvudtaget ska tänka så. Liksom. Nej, absolut inte. Hur tog du dig ur din depression? Alltså det var väl många delar. Men det var väl mest tack vare liksom familjen typ. Sen hittade jag ju liksom min sport som jag tycker om liksom. Jag kastar dart. Så att jag har spelat det i ungefär 4 år nu och det har hjälpt jävligt mycket. För alla där är liksom trevliga, de bryr sig om en. Första gången jag kom dit på en vanlig kupp. Jag var 16, alla andra var liksom vuxna män. Jag var liksom obekväm och rädd att de skulle typ vara otrevliga och så här läskiga. Men liksom efter typ andra gången jag kom dit var de liksom jättetrevliga. De tog hand om en. De hjälpte mig med liksom hur jag skulle kasta och så vidare. Så att det var en stor del till att jag tog mig ur. Liksom att hitta sin sport och hitta sitt intresse. Du då? Ja, alltså det låter lite konstigt, men jag skulle typ säga att alltså, en depression, det försvinner inte helt och hållet. Alltså helt och hållet verkligen försvinner. Den kommer följa med dig. Ibland kommer du tänka tillbaka. Det kanske är något som händer som du mår lite dåligt av. Då kommer det kännas som att den kommer sakta tillbaka. Men den kanske inte kommer tillbaka på samma sätt. Eller att man alltså, känner sig så deprimerad på samma sätt. Så skulle jag säga. Men det som hjälpte mig, det är väl typ hänga med vänner. Vara hemma. Alltså, var på platser du känner dig trygg. Vi säger att du känner dig trygg hemma. Ja, umgås hemma då. Det kommer göra dig alltså, lugnare. Du kommer må bättre. Och sen gymmet hjälpte mig som fan att bara bygga en skön kropp. Bara få gå ut och träna. Det känns asskönt. Koppla bort tankarna och lyssna på lite musik. Och sen skulle jag säga att prata ut med någon. Prata ut med en vuxen psykolog eller lärare. Det hjälpte mig att äntligen få liksom öppna upp mig. För det är så mycket som man har här inne som man vill få ut. Men man vågar inte kanske. Så skulle jag säga. Ta hjälp. Ja, men det var samma för mig. Prata om det. Men sen har föreläsningen hjälpt jättemycket för mig att börja föreläsa om det. Det behöver man ju inte rekommendera att göra kanske. Det är ändå coolt att du gör det. För att vi startade ju 1 år efter att hon hjälpte mig ganska precis. Då började vi föreläsa. Så att det kanske var lite tidigt. Men det gick ju bra. Och det hjälpte dig? Ja. Ja, men då så. Man pratar ju om det liksom. Och man får också höra andras berättelser när de kommer fram efter, nu vet, och berättar så här. Ja, men det är som du sa också, det glömde jag nämna, att jag hade ju typ en lärare i skolan som jag kunde snacka med. Han var min bildlärare. Vi hade en väldigt bra liksom, kontakt. Han hjälpte mig mycket med träningen. Det var han som fick mig att börja gymma. Så att vi gymmade ibland innan och efter skolan tillsammans. Så att det hjälpte faktiskt, som det som man kände sig mer självsäker liksom. Bara man får göra någonting, få bort alla tankar liksom. Sysselsätta sig. Nej, men vi har ju sagt det flera gånger nu att lärare är jätteviktigt. Ja. För skolan är ju en sjukt stor del av ens liv. Nej. Så att vården har väl inte varit en jättestor del. Jag har ju varit och pratat med någon, absolut. För att vissa saker man inte kan prata om med sina vänner och sånt. Så jag skulle säga att vården har väl varit en liten del, medan aktiviteter har varit liksom en större del. Jag tror liksom det är 70-30 på den. Mediciner har inte jag vågat prova eftersom att mina föräldrar är missbrukare. För jag har ju tänkt att provar man det så är du fast. Förståeligt. Och det är ju det många säger, att det är så de fastnar. Ja. Det kan ju vara ärftligt också. Liksom. Det springer i familjen. Liksom. Så jag förstår. Men gick du på... Jag har nog tagit 3 olika antidepressiva, men jag tycker som du, alltså, det funkar kortsiktigt. Det känns lite bra, så här, nu blev det lite bättre. Men sen, kroppen vänjer sig alltså med det, så det blir samma känsla. Och då blir det att allt kommer tillbaka igen och att den inte gör så mycket, skulle jag säga. Men en gång blev jag inlagd efter ett självmordsförsök. Jag var på intensiven i 3 dagar och sen la de in mig. De tog mig till psykiatrin, så fick jag bo där. Det var typ 5 dagar. Och det hjälpte faktiskt att bara komma bort från allting. Skita i mobilen och alla notiser som stressar hela tiden. Och bara kunna så här, kolla film, käka regelbundet, alltså bra tider. Sen var det ganska kul där. Det var en kill som spelade piano i natten. Så det var ett kul ställe. Nej, men jag tänkte bara om ni blev beroende av det. Alltså om ni kände att ni var fast. Nej, jag blev inte beroende. Fast jag förstår vad du menar med det. För en gång så började det bli typ så lite att jag ville ha det hela tiden. Den tabletten. Så, men då slutade jag med den, så jag fattar exakt vad du menar. Det är hög risk att bli alltså deprimerad, eller vad säger jag, bli beroende av antidepressiv. Och du vet inte? Alltså, nej, man kände ju som du sa att man vill ha lite mer för att kroppen vänjer sig. Liksom. Så att man vill ju försöka
testa en högre dos. Men sen efter ett tag när jag fick den högre dosen kände jag att det här kommer inte hjälpa, så jag struntade i det. Jag tog inte ut några fler recept. Jag gjorde samma. Hur mår du idag? Ja, nej, men jag mår jättebra. Efter depressionen så livet ändrades helt och hållet. Jag mår bättre efter än vad jag gjorde före till och med. Och nu när man också vet att det kan lösa sig. Sen är man ju rädd, i alla fall jag, att det ska hända igen. Och att man inte kommer ihåg att man kan klara sig. Att man glömmer bort det. Ja, man ger upp. Ja, det tänker jag jag man kan göra. hela tiden. Så här, tänk om man får det igen. Nej, men jättebra med. Hur mår du då? Jag mår bra. Efter jag liksom tog mig ur det så fortsätter jag fortfarande med darten. Så att det är det jag har fokus på nu. Tyvärr gick min mamma bort i april. Så det har ju varit en börda det med. Så det var ju tungt de första månaderna. Men nu har man ju typ accepterat det. Och det är såklart liksom en sorg. Men man måste kunna gå vidare liksom. Sjukt starkt ändå. Beklagar. Tack. Ja, just det. Om hur jag mår idag. Svår fråga. Alltså, jag mår ju bra. Jag är glad. Mitt liv rullar på. Det går bra med allting som jag håller på med, projekt och så. Men alltså, såklart det är någonting som är typ långt bak så här, på något sätt som man känner av. Jag vet inte hur man ska förklara. Men man känner av det, och när det blir tuffa perioder så känner man av det alltså extra mycket. Typ. Om man stöter på en motgång, det är jobbigare än att stöta på en motgång innan, så, för man har ju haft depression, så det blir jobbigare nu för man vet vad det kan leda till. Men jag skulle säga att jag mår bra. Jag har ett mycket bättre liv nu, jättemycket bättre liv. Jag är jätteglad för mitt liv. Men jag tycker i alla fall att efter depressionen och det man har varit med om, så man har ju fått psykiska ärr liksom. Absolut. Men de är ju en del av en själv. Det visar ju hur stark man liksom har pushat igenom. Jag skulle säga att man märker ju mer, i alla fall jag, hur mer tacksam man blir av det man har. Man uppskattar livet mer. Men de där ärren kommer man ju alltid att bära. Men det är det som gör oss starka. Man kollar tillbaka och ser vad man har klarat. Och det är så vi kan hjälpa andra, för vi har gått igenom exakt samma sak. Då vi vet hur man kan hjälpa andra. Till exempel du jobbar ju med det nu, föreläsningar och det. Du hjälper ju andra ungdomar i och med att du har varit med om samma sak. Så alltså på ett sätt så är det ju, alltså nu kan man hjälpa så mycket bättre än vad andra kan hjälpa, eller vad de tror de kan hjälpa. Som du sa, att det är professor hit och dit och man läser på, så här ska du göra. Men vi vet ju hur det är att gå igenom depression. Så nu kan man ju verkligen hjälpa andra. Och det är väl det viktigaste. Man kan förstå på en djupare nivå. Exakt, mycket djupare nivå. Och så det här att det inte är något fel att få en depression. Nej, varken om du killar eller tjej. Alltså det är helt okej. Och att våga berätta och prata om det och gråta och vara arg och förbannad och orolig, det gör ingenting. Absolut. Nu ska vi få svara på era följarfrågor. Har det känts som att du inte tas på allvar på grund av att du är en kille? Absolut, det är lite annorlunda att vara kille och prata om depression eller erkänna att man har depression till andra killar eller tjejer eller vad som helst. Absolut, och man känner att det inte ska tas på lika stort allvar. Men jag skulle säga att den hjälpen jag har fått och de jag har träffat och bemött, de har faktiskt de har tagit mig på allvar 100%. Och även fast jag har varit kille och har depression. Så skulle jag säga. Ja, jag kan bara hålla med dig. Det har tagits emot på ett jättebra sätt. Alltså det känns ju inte som att man inte har blivit tagen på allvar, men det är den här machokulturen, man ska ju liksom kunna vara stark. Så att många tänker väl på att så här, killar ska inte kunna må dåligt, de ska liksom hålla sig starka. Men när man väl berättar om det så har jag blivit tagen på allvar. Jag vågade aldrig prata med mina killkompisar om det. Nej, inte jag heller. Idag är det helt annat. Och nu vet de ju om det också. Men jag tänker så här, fan spelar det för roll om du är kille eller tjej eller vad du då är? Alltså det har som egentligen inte med grejen att göra. Det är ju machokulturen, ja. Men alla kan må dåligt. Ja, det är bara konstigt att det fortfarande är kvar. Och machokulturen är fortfarande stark liksom. Alltså det har blivit väldigt liksom stor upptagning på mäns psykiska hälsa på senaste åren. Men det finns ju fortfarande kvar som du säger. Men det har blivit mer accepterat, så att det känns ju mer som att fler kan komma ut och liksom berätta och få den hjälp de behöver. Ja, det blir ju bättre och bättre hela tiden. Och en dag kommer vi vara på 0% kanske. Får man väl hoppas. Ja.
Vad önskar du att tjejer visste som vi inte vet om mäns depression? Alltså jag känner att, som sagt, det finns ju skillnader, absolut, som vi pratar om nu. Att det är ju machokulturen som gör det lite svårare för en att liksom komma ut och säga det man behöver. Men alltså själva i sig skulle jag nog ändå säga att jag tror depression är lika för alla. För att man har ju fortfarande det här tomrummet. Men hur det liksom, hur folk tar emot det är lite skillnad. Men själva känslan tror jag skulle vara samma. Men machokulturen det är ju anledningen till att det är fler män som tar livet av sig än en tjej. Det är ju så. Ja. Alltså jag håller med allt ni sa, 100%. Det är bara typ att man önskar att tjejer kunde förstå att en kille kan må lika dåligt som en tjej. Om inte värre ibland. Och hon kan ju må värre än dig och så här. Så det är lite olika, men att vi kan också må väldigt, väldigt dåligt och att killar kan ha jättegrov depression och verkligen må dåligt och vara ledsen. Alltså det önskar jag typ att tjejer förstod att killar inte bara är liksom hårda och så här. Alltså, vi killar, vi har känslor också. Vi kan må jävligt dåligt, vi kan ha otroligt tufft i våra liv och det påverkar ens mående. Så att man ska ha mer förståelse som tjej så här, att killar kan vara deprimerade skulle jag säga. Och att det inte är fel att vi visar känslor också. Exakt. När det är med killar så är det inte samma grej. Inte lika öppet. Nej, och då är det ju att mycket att man fan beter dig. Alltså. Exakt. Så här, skärpte mannen, vad gör du? Ryck upp dig. Ja. Ryck upp det, vi ska ut som bärs liksom. Så man är inte alls på det modet liksom. Så där tror jag tror det är väldigt stor skillnad bland tjejer och killar där. Hur stöttar man bäst som tjej oavsett relation? Som tjejkompis till en kille skulle jag säga att finns där. Säg typ så här, ska vi hitta på saker? Ska vi bowla? Ska vi gå bio? Ska vi gå ut och käka du och jag? Vill du plugga? Vill du hänga? Bara ta promenad? Försök få ut han på saker så han inte är så mycket hemma. Och sen när ni väl är ute på saker, alltså vi killar, i alla fall jag och många känner har enklare att prata känslor med en tjej än kanske en grabbkompis. Det blir för mycket så här macho, för mycket latch. Men med en tjej, så då skulle jag säga, om en tjejkompis alltså vågar liksom så här, vill du prata eller så här, försöka närma sig. Ja, när man lyssnar finns där och se och hör och precis på samma sätt som att det skulle vara en tjej lika gärna. Liksom. Ja, men jag vill bara säga att ni båda verkar vara jävligt starka människor. Och att ni liksom har tagit ur alltså både missbruk och så. Och så sitta och prata om det här, det är jävligt strångt. Det är ändå ett stort samhällsproblem att vi inte liksom vågar prata om det och att vi tre sitter här och liksom diskuterar våra erfarenheter och vad vi har upplevt. Tycker det är starkt och modigt. Jag tycker att det är sjukt starkt av dig att du har liksom kommit ur din depression och tråkigt att höra om din mamma sådär. Men jag tycker att du är fett stark och jag gillar fan att spela dart, så det är skitkul. Så det var lite kul att köra det. Och samma med dig, det här med missbruket, dina föräldrar och så. Jag tycker också att du är sjukt stark, alltså det du har gått igenom. Alltså det är inte så många som pallar det vi går igenom om man tänker efter. Det är många som ger upp, så alltså en stor eloge till er gubbar.